Hej och välkomna tillbaka. Idag ska jag prata om den här boken som heter Häxans hemlighet av Emelie Arpegård och Anna-Karin Fridman. Den här boken handlar om Bobo och Ellery. Bobo flyttar nyligen till en ny stad. Och han får träffa Ellery och de blir kompisar snabbt. Så de blir kompisar, pratar med varandra och har det roligt. Men då till slut säger Bobo hans största hemlighet, att hans mamma kommer dö till slut. Så här, ni kommer troligtvis tänka så här, ja men såklart att hans mamma kommer dö till slut, men snart, så kanske några veckor, några månader till och med, så kommer hans mamma dö tack vare en sjukdom. Då kommer en idé till Ellery. Ellery säger så här, ska vi inte gå till häxan? Den här häxan kan göra så att vem som helst blir, eller hon kan göra så att man mår bra igen, så att en person mår bra igen. Men det är ganska ganska långt bort för att hitta den här häxan. Men Bobo har ju inget att förlora, så varför inte? Så tillsammans så börjar de gå mot häxan. Och till slut så kommer de dit och får ta reda på hur man ska kunna rädda Bobos mamma. Vill ni veta hur Bobo och Ellery kommer rädda hans mamma? Det får ni veta om ni läser den här boken. Den här boken är jättebra, men den här boken får 4,5 stjärna. Men vi ses nästa gång. Hej då!